Zoran Roganovic, tränare Eskilstuna Guif. Onsdagens match mot Vinslöv, sitter långt inne men går ändå hem med segern. Vad har du att säga om den matchen till att börja med? Nej, vi gjorde jobbet. Det är kanske allt man ska säga, för vi gjorde riktigt bra jobb redan i första matchen i Vinslöv. Och nu var tanken att kanske ha fräscha och utvilade spelare på lördag mot Skövde, en match som är jätteviktig, alltså seriepremiären. Man vill spela bra handboll och ha så många fräscha spelare som möjligt, för det är inte lätt att spela tre matcher på sex dagar. Så det är det som var tanken, att ja, kombinera lite med spelare och spela kanske med vissa som inte fick jättemycket speltid under försäsongen. Så det är därför kanske det såg ut så efter första halvlek. Men vi löste det som sagt till slut, och det var en dag på jobbet. Du köpte seger. Erik Persson avgick ganska tidigt i matchen. Hur är det med honom för dagen? Ja, vi får se. Han röntgades och så väntar vi på besked från läkaren. Hoppas att det är inget allvarligt. För Persson är en jätteviktig spelare för oss i år. Men även om han inte är med, så tycker jag att vi har tillräckligt många spelare som ska visa att vi är ett bra lag. Mm. Zoran, du som tränare är en riktig gambler. Alltså du spelar med det materialet du har och ger dem stort förtroende. För oss på läktaren så känns det ibland väldigt, väldigt extraordinärt, får jag väl säga. Men du gillar den typen av utmaningar för de spelare du har. Absolut, och det kommer jag att fortsätta ha. Det är min tanke. Alltså alla de som är med oss med A-laget i år kommer få chansen hela säsongen. För jag tror jättemycket på dem. Det är, om man ska jämföra det, så har jag varit tidigare också. För vi kanske hade inte fått Erik Persson och Erik Johansson så som de var i slutet, om vi inte gamblade lite i början med dem. Och det är den processen jag vill. Om man inte ger dem förtroende i såna här matcher, när ska de få det liksom? När ska vi få såna spelare? Så det handlar om. Det är en utveckling, och kasta dem in i elden ibland och så vidare. Så ibland misslyckas man i början, men långsiktigt tycker jag att vi kommer få fram fina spelare. Okej, om vi går över till Skövde-matchen, dit ni reser imorgon och möter dem. Ett tippat topplag. Hur ska ni slå dem? Men vi spelar ganska bra, eller brukar spela ganska bra mot Skövde. Förra året spelade vi jättebra. Året innan vann vi 3 av 3. En var lika, om jag kommer rätt. Men Skövde är ett lag som passar oss faktiskt. Så jag tror att vi har fina taktiska drag som vi kommer använda på lördag för att störa dem eller deras spel. För det är ju ändå ett av Sveriges bästa lag. Det är finallag från förra säsongen, jättestor respekt, och det är så på det sättet vi kommer gå in i matchen med jätterespekt. Men vi vet att vi kan spela bra handboll också. Mm. Om vi tittar på deras mittsexer kontra våra mittsexer, det är ju två rejäla doningar som ni ska slåss med där i mitten. Hur ska ni ta ner dem och få bort dem på ett bra sätt? För de tillför ju väldigt mycket för skyttarna och för genombrottsspelet. Absolut. Det som är fördel Skövde på den här positionen, det är att de har rutin. Det är stora grabbar som har spelat många år på den här nivå, medan vi har tre unga, hungriga mittsexor som är också lika bra bakåt och framåt. Och jag ser fram emot även den kampen och ser liksom att vi kan matcha dem även där de är kanske starkast i Skövde. Okej, sista frågan som jag alltid slutar med. Hur slutar matchen imorgon? Jag tror att det kommer bli en jämn match och att det är detaljerna som kommer att avgöra.
Och jag tror att vi vinner imorgon med en snyggt jappe i slutsekunden. Ja, den var ju fantastisk och att få avsluta mot Vinslöv på det sättet. Så vi ser verkligen fram emot en skön japan borta mot Skövde på lördag. Tack Soran för att du tog dig tid. Tack så jättemycket.